Har vi sett det från Anki och Bosse när ni var där? Ja, det har vi sett. Nu kommer bilderna. Här var, vad är det för någonting? Den är skjorten. Det var fina var Katarina där. Där satt den bakgränsen med ben åt andra håll och pappa klippte med lobo. Det kommer jag ihåg. Jag var 3 år. Så hade jag gul klänning där. Det kortet har jag på väggen och på sovrummet. Över din säng. Det vet jag väl. Då tror jag mamma har sett det där kortet där på väggen. Och här. Det här kommer jag ihåg. Jag har en stor hund. Och så tryckte på svansen. Då liksom skällde han. Ja, just. Det var nog klämma där bak. Var det taget? Jag hade blå klämning. Det var bara man sugade det. Och ner har inte sett hur han är mitt för nät. Och det där är vid häggträ med brunn vid barnmarkstuga. Mamma hade grön skärmösklänning, det kommer jag så väl ihåg. Och det är Arne med. Arne var snäll. Du då, hade du en klänning? Din klänning då, vilken färg hade den? Det var aldrig osamt, aldrig någonsin. Nej. Vilken färg hade din klänning då? Va? Vilken färg hade din klänning? Vad hade? Ja. Jo, jag hade en vit och... Det var röd och med vita rutor och vet du vem som syftade? Märta Forsberg, Arnes mamma. Just. Han som bodde i Finnåker, Märta. Där är barnbakstuga. Och mamma, hon rensade och skyfflade igång. Jag kommer så väl ihåg det. Det står du. Det är ju uppväxt där. Där är Marie i Löfalle. En fin angora katt. Hon bodde i barnbakstuga i Löfalle. Före innan Hilding och Agda flyttade dit. Kalle och Lida bodde ju där. Hennes föräldrar levde i Löfallet. Är den bilden från Löfallet, den barnvaktstugan? Jo, det här är barnvaktstugan. I Löfallet? Ja, Löfallet. Ja. Den ligger ju... Har du sett den? Du kanske inte har sett den. Den är likadan som spannan borde vara. Det är Ulla Kines dotter och mål. Och den där Marie stod sig där katten satt på bak och där. Det är väl barnvaktstugan. Jag kommer ihåg, men hur kattdog nu det där? Vad heter katten då? Va? Vad heter katten? Ja, vad hette han? Kuno? Kattung. Nej, det var inte. Han var randig. Kanske en Fia. Vi hade ju katta som hette Fia. Som tåget körde ihjäl uppe. Men det var ju ungen. Där. Och det där i Narvik. När vi var där. Uppe på något berg där. Vilket år? Ja, det var ju innan kriget bröt ut. 39. Mm. Det var ju där då. Det bröt ut eftersom vi kom hem. Jag vet inte hur gammal det var det. Jag hade en rosa kund, det sitter mamma. Men det där tror jag tagit till Östersund. För de åkte dit på semester för de... Det var så fin luft där uppe så pappa satt. Där är mamma. Och hade en rosa blus med svarta streck i och kjol. Och där ringer Klintenberg och jag. Satt vid den där hackjordsbusken som pappa klippte. Och där är pappa han är ute och ködra på. Mm. Var det taget någonstans, det här kortet? Ja, man kanske var på väg. Ja, det är till lagen. Vi hade dels vid åkern och på Tarpaboda, det var ju våran åker på järnvägen. Mm. Och så neråt station. Mm. Jag vet. Kör någonstans. Och där är Arne med. Uppåt vägen till. Det är ju i barnvaktion. Han hade rutig slip på mig, det kommer jag ihåg. Rö med gråa rutor i. Och där är ju det laget som la i nya sliprar på järnvägen. Och det fick de göra efter 10 på kvällar. För då var det inte så mycket tåg på nätterna. Och då fick de hålla på med det där. Mm. Du ser vad många. Var det Anders Lindholm då? Det var den som var släkt till Lars. Jag tror han stod näst längst. Till höger på hatten där. Ja, precis. Ja, du trodde inte mig, men det var han. Och han sa ju det, ja. Lars. Han till höger, vem är det då? Va? Han till höger, vem är det? Till höger, längst bort. Ja, till höger. Inte det Sjöberg? Jag tror det. Va? Jo, jag tror det. Ja, det är han som står där. Mm. Jag känner inte igen de andra. Vad ser chansen var han med den? Ja, han står till... Var står han? Han står till vänster om Anders Lindholm. Ja, men han var hörde inte till pappas arbete, men han fick vara med på det här när de lade in nya sliprar och sånt. Vad är det där då? Vad fyllde han här? Va? Vad fyllde han här? 50 fyllde han. Han var 50? Ja, det var lite ljus i det. Kan du få lite markare? Nej, det är färglagt. Han fyllde 50. Den där soffa, det var eksoffa som hörde till buffén och
och skrivbord och på typ, och bord i kök och. Ja, just. Och den sålde ju mamma det. Och det är pappas föräldrar. Det är från Valsena. Vad heter de? Ja, det vet jag inte vad de heter. Det är han som var innan där, det är hans föräldrar. Ja, just. Han var till stånga väst av en tjur, så han var tvungen att ha skägg på. Han fick ett stort märke på hakan som inte gick bort. Mm. Han fick ha sig till skägg. De dog tidigt då? De dog runt 1900, tror jag. Nej. Ja, 1900 nästan. 1900? De dog tidigt. Ja, men det var väl inte tidigt, det är ju 2018. Ja, men de dog ju 1900, ungefär 1900, alltså 1902. Vad är det för äldre? Ja, det är väl Yngve. Det är lite ljus. Är det inte Yngve? Va? Det är väl Yngve? Är det Yngve? Och men Elin, var står hon då? Det är döttrarna. Det är Yngves döttrar. Ljus, ja, men hon med lång klänning, vem är det? Ja, det är väl en dotter som står där antagligen. Är det Emma då? Ja, kanske. Det är bara Rut som står till vänster och Yngve i mitten. Mm. Ja, men Elin, vem tog med då? Men är det där då? Det är din pappa när han var ung. Alltså Ivar. Nej. Han är lik Arne, men det är nog din pappa. Jag tycker inte han är lik pappa. Jo, men han var barn så tog han ut så. Ja, det vet jag inte. Han hade fluga. Ja, men det då? Vad är det för äldre barn? Det är Lilly och David, tror jag. Va? Lilly och David. Det där är ju... Det är ju pappa. Ja, det ser han. Jag såg rätt och död. Det är Jons pappa. Han var yngst så var han. Han var lite Jon, tycker jag. Det. Eller hur? Mm. Från Amerika. Josef, eller det då? Nej, det var Jon. Hon var... Inte Arne. Nej, det är Jon när hon var liten. Ja. Hon var nyfödd. Ja, eller ett... Nej, det var Arne inte... när han var liten. Nej, det är Jon. Är det Jon? Hon är lik henne på ögonen. Är det det? Hon... När föddes hon, Jon? Där sitter pappa. 24 kanske eller något. Där gick han nog i pension från järnväg. Tror du det? Och så redde han bara ett år efter. Ja, just det. Så vänta nu, Jon, det var alltså hans brorsdotter, eller? Var det så? Jon. Ja, just det. Ja, precis. Arma lampa, den fick han ut av mammas syskon när han fyllde 60. Och den som stod på sovrummet där ni ligger, den fick han när han fyllde 50 ut av mammas. Han sitter ju där. Vem är det där då? Jag tror det är hans bror, August, eller vad han hette. Vem? Jag tror det är hans bror. Alltså, det vet jag inte. Jag kommer inte ihåg det exakt. Nej, det här är nog kortet. Och där då? Och det är för brudpar. Signe och Gunnar. Va? Signe och Gunnar. Gunnar är från... Ifrån Åsen? Nej, det är från din... Va? Hade inte någon barn som heter Signe? Vem ifrån? Din pappas... Hade inte någon syster som heter Signe? Vilka slöjer? Nej, jag kommer inte ihåg. Det är någon barn, brors barn. Vilka slöjer? Vem är det här då? Det är så ljus. Går det inte att få lite mörkare vid? Vi tar sig vidare och ser då. Det är Elin och Yngve. Det är ju pappas bror. Mm. Och Elin. Det var de som erbjöd mig för att följa med till Amerika. Mm. Han var så bra. Henning, Yngve, han var jättebra. Men var det inte hon som hade en man som var lite arg? Jo, han var lite arg. Ibland var han arg. Andra julen kanske när pappa hade dött. Då gick de till kyrkogården på julafton och så gick till pappas grav. Och hon ramlade och bröt lårbens halsen på kyrkogården på julafton. Och jag var hemma där och skulle göra ordning lutfisk och mat till de kom hem. Och det gick ju inte. Och kom in på Lindesbergs lasarett. Åkte de ambulans dit, då måste de ha gjort. Jo, ramlade på kyrkogården och bröt lårbens halsen. Kommer hon hem när till Spannaboda? Det kommer hon inte då? Var Spannaboda? Jo, men kommer hon dit någon mer till Spannaboda? Vad frågar du? Jo, men kommer hon till Spannaboda någon mer? Eller åkte de med ambulans hem sen då till Stockholm på en gång då efter det? Nej, de fick ta... Han hade ju ambulansspår och alla. Ja. Får jag fråga och så åkte de och så fraktade de henne... 3 dagar efter till Stockholm, ja. Och mamma, hon följde med då. I de 3 bröder, det är han och så... Nej, det är massa bröder, det är många fler. Och så Jons pappa. Och ja, men det är många fler också, det var jättemånga bröder. Jag kan inte säga dem allihopa, men vi har dem antecknade här. Han var så bra och snälla människor. Hon kom till oss och firade jul. Jag kanske, jo, men jag tror det var första julen. Andra julen kom han och Henry och firade julen. Kör vi, jag får se ändå. Det här är det. Är det där? Ja, det är det. Det vet jag. Det är väl pappan var med lite. Får se, han så bråttom. Där, och var ung han var där. Hur gammal var han där? Ja, 2019 kanske, man låg i lumpen. Han är så lik tycker jag i alla fall. Han är lik Arne, han är lik Arne. Ja, men Arne, han var ju far. Vem är det där då? Det är Arne, när man, ser du Katarina? Arne var liten, han var så gullig på den där korten. Vad fin. Ser du? Och snäll och glad och pigg var han jämt Arne, jag kommer ihåg. När han gick i skolan. Denna var väl inte så gammal heller.
Det är Rolle, det var hennes mamma. Och sen är pappa Ivar. Och svart i hår han var. Ja. Det är Rolle. Och jag tror hon var bara lite över... Jag tror hon var 30 år nog. Jo, det var hon. Det är ju år. Ja, jag tror det. När hon fick Arne, för han var 9 år nog. Det är ju Josef och mamma. Jenny Amerika. Det ser man att det är Jons pappa. Ja, och det man ser att mamma tycker jag. Jag tycker mamma är lik Jon också. Pappas yngsta bror. Eller tvärtom. Det. Det är det de ser inte klara ut. Det här är, tror jag, föräldrarna till... Det, alltså det är din pappas farmor och farfar. Vem är det? Din pappa, alltså Ivars farmor och farfar. Men jag vet inte vem de Nej, är. Men Ivars farmor och farfar. Ivars pappas farmor och farfar? Nej, alltså Ivars farmor och farfar. Din pappa, alltså ja, hans farmor och farfar. Kan du veta det? Jo, men jag tror det. Har du stått på vad det där då? Ja, det här är ju då... Det här är ju då... Vem är de? Det är ju då Lilly och hennes föräldrar. David. Lilly och David. Vilka är Lilly? I USA. Din kusin. Va? Din kusin från USA. Lilly i USA? Ja. Nej, Lilly heter ju inte Lilly. Jo. USA. Heter Lilly. Vad heter hon? Det är hennes föräldrar, det är David där. Jenny heter ju... Eller Davids fru. Ja, för hon var sjuk på något vis. Ja, hon är till höger, hon är i mitten. Det är på kroppen och så. Jag vet inte vad det är för fel. Ja, det är något typiskt. Det här är Emerald. Det är ju jag. Det är jag när jag var liten. Jag var väl lite gammal stor. Och det är Elsa. Det är taget ut för järnvägen från Björke. Ja. Det är Andersson. Bara Mack Andersson hette de som... Och gick väl dit och hälsade på dem. Mm. Och det är väl... Det är lite testar. Bara Mack stuga taget. Där har jag en del klänningar som... Som är ute. Märta Forsberg skydde ja, men med en vit slips liksom. Det var Elsa smal på den tiden. Nej, du ser vilken bus. Men då var det en charmös klänning och den satt åt på det viset. Då kom formerna fram. Mm, det var ju bra. Och där är jag. Det där tror jag är Östersund. Ja. När vi var där. Det är du lik. Va? Det är du dig lik. Han var så snäll, Ivar Karlsson. Han var ju som en riktig pappa för mig. Jag visste, alltid när jag såg nya kläder, då skulle jag ha med. För då fick jag det jag ville ha. Ja. Det är ju en bra bild. Ja, man var snäll. Ja, mamma var ju med till stan. Vad gör ni här? Sitter du och läser någonting då? Det här är vid Peronträ i Barmöksstuga. Mm. Mamma sitter väl och syr och jag sitter och läser det. Det där. Och ju det vi höns. Mamma la ju ägg. Det var kycklingar. Mm. Vad är det för ungar står det? Jag vet inte. Jag tror det är du till höger i alla fall. Va? Jag tror du står till höger. Att jag? Ja, men den ser ljus ut. Vem är det som är bakom? Ja, och ser du vad kyrkorna... Kan det vara Elsa där kanske? Ja, även, det framgår inte riktigt. Kyrkor, så det var kyrkorna. Ja, just det. Det här då, men där då? Det är ju Helmer. Det är ju Helmer i Björke. Ja. Det var ju hans, endast han som hade bil av syskon. Mm. Fin bild, bra bild. Han stod med benar kors. Och där är ju morfars hus. Mm. Och har de på taket och... Fram på en tegelvin eller vad är det? Ja, det är det. Ner i den. De har verandan. Stora rummet där till höger och köket var här till vänster på gaveln. Mm. Och på var det väl, det var väl det morfar flyttade på. Det var väl något rum och på. Det där är banarbetarna igen som hade på jobb. Jo, det fick de byta räls på nätterna. För då var det ju inga tåg just som gick. Hela det där gänget. Och där har du Eva och Helmer. På barnvaktstuga. Kvinnors husar, Helmer. Han har kattungen. Jo, han var ju trevlig också. Det är väldigt trevligt att prata och skoja. Vem är det här då? Det är ju Elin och Ernst. Pappas äldsta syster. Mm. Nere i Vadstena. Och hennes kar. Han heter ju Ernst. Törnqvist heter de efternamn. De hade massa barn. Så man hade 8-9 stycken. Det är ju Eva i Stockholm igen, som var gift med Helmer. Vem är det mer? Jag? Vem är det till vänster då? Det är ju pappa och mamma står till. Mm. Ser vad mamma var tjock där. Det är lite tjockare. Ser du Elsa och var tjock där. Ja. Och här, där har du snibben på huvudet och håller på att laga mat. En bra bild. Det var ju när Signe och Arne tältade. När vi inte visste vem det var, så Hanna. Mm. Hanna var väl hemma och jag tror hon jobbade väl i Värmland på den tiden. Hon hade väl semester och då var då. Jag hade en liten kattunge i knä. Det var väl Hallberg och andra? En liten katt. Det är väl Hallberg till vänster? Ja. Det är väl de Hallberg, eller vad heter de?
varför jag hade... Signe Arne Halberg. Ja, just det. Det var Annas dotter och den andra systern där i Värmland. Eller i Karlstad. Nej, inte Karlstad. Vad heter de? Där de bodde. Det kanske var Väderstad. Eller Värmland. Väderstad. Nej, tyvärr. Ja, Östergötland var det. Mm. Och Väderstad hette det. Hon hade ju villan. Hon var tänkt tidigt. Det där är Evas barn och Helmers barn. Och sen är det Bo-Göran i mitten. Det är flickorna. Men de fick nog en flicka senare. Och där är Bo-Göran. Mm. Han var bekant med alla. Vad har han att stå med? Någon vagn tror jag där. Har han en vagn? Någon slags ungdom. Han pratade med den lilla flickan. Mm. Ser du? Jo, han var Bo-Göran. Han var så rar när han var liten. Det är han än idag fast han har tappat hår. Det är väl utanför rumsfönstret i barnvaktstuga. Vilka är det där då? Det är Hanna och mamma och jag och Elin. Är inte Yngve med? Är inte Ivar som står där? Och Ivar, ja men Yngve då, tar han kort. Har du på dig en hatt där, Gunbor? Va? Har du på dig en hatt? Vad har jag? Jag en har hatt. En hatt. Jag har en hatt med blommor fram. En sommarhatt. Det är Bo-Göran när han var liten. Han står där på trappen där vid barnvaktstuga. Mellan... Pappa och mamma det. Ja, han var så mycket av oss. Du ser, var så liten. Och sen sa han, dumma pappa, han var ju inte på, han stannade med tåg. Han åkte ju förbi tåg med barnvaktstug. Dumma pappa, inte stanna. Här då, var det där vi sitter? Det är ju Elin och jag och pappa och mamma. Jag vet inte vad det där är taget. Det kanske är Stockholm, kan det vara det, tror jag. Hur många år Ingrid Bo-Göran Gubbar? Ja, det var det. Han är född 43 och hon är född 29. Det är 14 år mellan dem. Och där är ju Elsa, fosterdottern till. Där har du ju Holmin och Signe i mitten med svart klänning. Det är ju det huset. Och den där tantarshoppen, det var de som bodde granne med morfar. Där ute vid järnvägen. Och jag tror det var hennes kar till vänster där. Mm. Andersson. Ja. De är ju begravda på kyrkogården. Hon i mitten. Det står en tant i mitten. Hon fosterdotter, hon med stora. Hon sitter fram till höger. Ja, just det. Det står ju en tant i mitten där bakom den där då. Och sen är det en kusin till Arne i mitten från Stockholm när det står där. Med Rute bakom, ja med Rute. Där kläder där. Jag kan inte fatta med det för jag ser inte att det är några föräldrar med till handen. Det står längst bak där ett par också, en dam där till vänster. Men pappa var till Stockholm. Men den damen där bak till vänster, med ja. Där, det står ju ett par bakom där också, vilka är det då? Ja men det är ja det ska vara om det kan vara, kanske nog. Mormor eller farmor som var med dem och kom, jag vet. Det är Eva Helmers brukort. Och han var ung där, men de var ju helt unga när de gifte sig. De träffades ju i sjätte klass och så hade de sällskap hela tiden. Sjätte klass i skolan, förstår vad tidigt.